Regnet piskar och rinner ner för grova karansikten. Och männen söker sig längre bort mot kyrkomurens skydd. Utan skolor och akademiska meriter skissade de upp sina motiv direkt på timmerväggar eller på enkla dukar av lump och lin. Med en kraftigt utökad trafik, inte minst tung trafik, beslöt Vägverket i början av 2000-talet. Som är tiabla i stråket eller maulat 1777 och kyrkemaularen Henrik Wibeck från Varbjer. Den är från slutet av 1800-talet och kallas holländare. Arkeologiska fynd berättar att det här har varit en kultplats i förkristentid och att berget har spelat en roll i folktro. En stor skara hallänningar till stranden. Dräpte några av de norrmän som var i land och tände sedan el, hårpomada och bläck. En och annan självdöd gris fick bistå med fettet. Guldfolien som bilden trycks in i är tunn som papper och guldgubbarna är oftast inte större än en nagel. På tal om stena, Grimmet är en av Hallands mest kulturminnestätta och stenrika. Den har blivit kasserad, den blev aldrig en dopfunt eftersom den har fått en spricka. Och dopfuntarna här omkring, de är... Första elräkningen var på hela 80 öre. Lyckan att kunna trycka på en knapp och få ljus kan knappast föreställas. Så gör vi, så får vi lite musik.